Tjena, välkommen till Övertlas, den svenska ölkanalen. Sommarbaren, det är varmt sin helvete. Jag satte upp det här fjolparasollet som de sa i, vet ni vilken serie? Ja, jag säger det sen, kommer jag glömma det, jag säger det direkt. Pistvakt. Wild Bruce Habitum, det är från bräckeriet. Det här är alltså förra årets utgåva som bara gjordes till aktieägare, eller var det årets? My bad. Den gjordes igår men gjordes i fjol men släpptes i år, så var det, förlåt, my bad. 29 incheckningar, en vän, min vän har checkat in den på 4. Snittet ligger något under 4. Det är han som förmedlar öl från Skåne som lyckades få tag på några stycken av den här, och jag var faktiskt snabb nog så jag fick tag på en. The Wild Bruce-serien, den heter Habitum, och det är en flygande vildsvinsgris där, eller den springer ju där men den har vingar. 6% Brewed in Sweden, Wild Bruce, Wild and Free since 15, vintage 2022, så var det, då var det som jag sa, ja. Wild Bruce is a brewery located in Landskrona, brewing beers inspired by tradition, history of classic beer styles. Ja. Our Habitum 2022 is a saison brewed with the shareholders of Wild Bruce AB. Ägare till bräckeriet, och antar jag att det är samma, och det är de som är liksom fiffelurarna med den, ja, lite skit i glaset. Men det får vara så. Jag har typ sagt allting om den här nu. 3,93 var antöppsnittet, 29 incheckningar, och det är en farmhouse saison. Ja, jag skulle ha gjort tvärtom då, för det har varit mycket skum. Dels så hällde jag aggressivt, sen kan det var lite smuts på ena sidan här, men det kan inte bli så mycket av det här, så att... typ syrligt, fräscht... belgiskt halm? Nej. Åh, vad är det? Kanske lite åt det hållet, men inte så mörkt och tydligt, utan syrligt fräschare helt enkelt. Fan, är det lime? Väldigt! Någon väldigt tydlig... Eller tydlig arom, men jag kan inte sätta fingret på det. Är det... Åh, irriterande. Ja, men vi dricker väl istället. Hej. Det är någon krydda. Det är någon krydda. Vatten, korn, malt, rågvete, humle, jäst. Contains malted barley, rye and wheat. Nu kommer en bil. Jag hinner inte avsluta innan det. Jag måste tänka mer. Den får störa. Jag tänkte att det kommer inte så mycket bilar vid 4. Det är ändå nationaldagen idag när jag spelar in. Grattis Sverige. 500-årsdagen. Kan det vara rosmarin? Skulle det kunna vara, för just fräscht och kryddigt. Gröntish. Jag vet inte. Någon av dem där... jag säger rosmarin, jag vet inte. Stör mig lite. Jag får kolla efterhand, och säkert kan någon upplysa mig, för det är, jag har ju så jättemånga kunniga tittare. Nej, men jag säger rosmarin. Jag tycker inte den är jättefestlig, och jag kommer smita under snittet här på nästan 4. För mig blir den lite för parfymig.
Den fräsch och god passar jävligt bra idag, för det är typ 8 miljoner grader. Så jag som sagt var fallde upp det här. Det är korrekt svenska. Nej, men jag sätter 3,3 på den här idag. Trevligt och läskande, men det blir inga partyhattar. Kör. Thank you.